det jag ska dela här idag, det handlar om just det här. Jag satte en rubrik på det. Religion eller revolution. Det kommer stå så småningom vad det jag ska tala om. Om vi vill ha död religion eller om vi vill ha en Jesusrevolution. Vilket vill ni ha? Det är bara att välja faktiskt. Det är ju så här att det finns mycket av religiös verksamhet. Det finns mycket arbete som utförs. Och nu behöver vi inte tänka på alla andra, utan nu får vi tänka på oss själva. Och så får vi se och bara låta den helige andes strålkastarljus bara lysa in i våra hjärtan. Och så får vi tänka över Jesus, var finns jag någonstans? Och i det som har med min uppgift och min kallelse och det som du har bestämt för mitt liv. Och rannsaka oss inför honom och be att den helige ande ska få utföra det som man behöver få göra i våra hjärtan. Och att vi sedan kan få gå iväg och bära mycket frukt för Guds rike. För det tror jag vi längtar efter i alla fall. Att vara med och inte bara så att säga bedriva någon religion. Det som är fött av kött, det är kött. Men det som är fött av ande, det är ande. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad. Jag ska läsa ifrån Matteus, det 9:e kapitlet, 36:e versen. Det står att Jesus predikade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, eftersom de var rivna och slagna som får utan herde. Och han sa till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Och Jesus var själv verksam, men han såg de enorma behoven och han säger: be de arbetare. Och han sände ut sina lärjungar och i förlängningen dig och mig att göra det han gjorde. Och det står, om vi tittar då i Matteus 10:e kapitlet, så står det att han gav dem makt, han delegerade dem makt och auktoritet och så skickade han ut dem. Och där i det, Matteus nästa kapitel, alltså det 10:e kapitlet från 7:e versen, så står det så här: och där ni går fram ska ni predika: himmelriket är nu här. Bota sjuka, uppväck döda, gör spetälska rena och driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva, ge det som gåva. Jaha. Det här var ju naturligtvis någonting som man inte bara kan gå ut och göra. Eller hur? Eller är det någon som känner, det här fixar vi? Det gör vi ju inte i vår mänskliga kraft. Utan det här är någonting som är övernaturligt. Och så fort man säger det ordet övernaturligt, då blir det en del nästan stela så här. Då tänker nu är det någonting sånt här skumt och kult. Ja, man får väldigt konstiga tankar. Men Gud är övernaturlig, eller hur? Jesus är övernaturlig. Hans församling är övernaturlig, eller hur? Och är den inte det, så är det ingen församling, då är det en förening. Därför att det är därför vi är här. Eller hur? Det är därför vi är här på den här jorden. Därför att vi ska verka, vi ska så att säga proklamera Guds rike. Guds rike är nu här i den här världen.
Det står att det finns en första över den här världen som är djävulen. Men i den här världen så är vi som ambassadörer för ett annat rike. Vi är här som ambassadörer för Guds rike. Och där Guds rike demonstreras, det sker det en massa saker. En massa övernaturliga saker. Och därför så, jag ska bara ge en liten bakgrund här. Hur ser det här ut? Jag nämnde att vi är i en värld. Vi är egentligen på ett, kan man säga, fientligt territorium. Därför att det finns ett krig mellan det riket som vi representerar och den här världen. Det är ett krig. Och det, vi har inte fått något uppdrag att, så att säga, inleda några fredsförhandlingar. Utan det står redan i första Mosebok att Gud satte en fiendskap mellan ormens säd och kvinnans säd. Och det är någonting som måste finnas där. Därför att Guds rike, det representerar rättfärdighet. Det representerar allt, halleluja, som har med Guds helighet och renhet att göra. Medan den här världen är dess absoluta motsats. Så det går inte att blanda ihop det och få någon slags någonting grumligt. Men det är det som är problemet, att vi så många gånger gör. Vad är det då som vi har, så att säga, om vi ska börja titta på det? Vad är det som står emot? Luther, han sa i sin katekes att frestelsen är av tränne slag, sa han. Det som står emot, det är köttet, det är världen och det är djävulen. Så att det är både inre och yttre fiende. Vi har en kamp i oss själva. Det finns ett kött som inte vill göra Guds vilja. Det står om köttet att köttets sinne är fiendskap mot Gud. Det underordnar sig inte Guds lag och kan det inte heller. Så att när vi vandrar efter köttet, då kan vi definitivt inte, så att säga, demonstrera Guds rike. Det är en omöjlighet. Men det står en underbar möjlighet som har erbjudits oss, att vi kan få vandra efter anden. Vi kan bli fyllda av den heliga ande och verka i den heliga ande. Bli utrustad av den heliga ande. Få andliga gåvor. Få så att säga en andlig myndighet. Att kunna gå fram och använda andliga stridsvapen mot de fiender som reser sig upp. För att det står om detta också, att vi strider inte mot kött och blod, utan vi strider mot förstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarymderna. Så låt oss inte på något sätt liksom bagatellisera det, för att Jesus, han var väldigt noga med det, att tala om att visst, ni har en strid att utkämpa, men jag har segrat, säger han. Men vi vet att när vi går ut i striden, då måste vi vara rustade. Då måste vi ha den här vapenrustningen. Då måste vi använda oss av bönen, som är ett sånt fantastiskt vapen som vi har fått. Vi har fått stridsvapen som är så mäktiga så de kan bryta ner fästen. Vi har fått det. Var har vi dem någonstans? Vad gör vi med dem? Vi har fått stridsvapen som är så mäktiga som de kan bryta ner. Och vi bryter ner fiendens fäste. Och Jesus, han säger så här, eller det står om Jesus i första Johannes, att han har kommit för att destroy the works of the devil. Att förstöra djävulens gärningar. Vi ska gå runt och förstöra djävulens gärningar. Det är vad vi ska göra. Och vi ska, så att säga, Jesus ger en annan bild. Man tyckte att Jesus, han var märklig, han var konstig. Och i Markus ska du få läsa i tredje kapitlet där, ifrån den 20:e versen. Så står det om Jesus, när han kom hem
Så på nytt samlade så mycket folk att han och hans lärjungar inte ens hade tid att äta. Men när hans anhöriga fick höra det, då gick de ut för att ta hand om honom eftersom man sa att han har förlorat förståndet. Och det här är en reaktion som ofta blir när liksom den heliga ande kommer och bara bryter det där invanda mönstret, det där religiösa mönstret. Helt plötsligt så bryts liturgin. Och liksom det händer saker som man inte alls van vid att det händer. Gud gör saker, nya saker. Men här kommer alltså Jesus rakt in i den här religiösa sfären. Det var skriftlärde, fariseer, sadduceer och allt vad det nu var. Judar som så att säga var vana vid sina religiösa traditioner. Och så kom Jesus och bara bryter in i alltihop. Och hans, vad står det? Hans anhöriga, de kom för att ta hand om honom. De sa att han hade förlorat förståndet. Så var inte rädd om de säger om dig att ja, men du är inte klok. Det sa de om Jesus också. Och det står att de skriftlärde som hade kommit ner från Jerusalem och sa, han är besatt av Belzebul. Alltså man kunde ju inte tänka sig att det var Gud som kunde göra under, utan händer det någonting som bryter vårt invanda mönster, då måste det vara Belzebul, då måste det vara från djävulen. Men Jesus, han hade ett väldigt bra svar här. De säger här, de här skriftlärda, att med hjälp av de onda andarna först driver han ut de onda andarna. Då kallar han till sig och sa till dem i liknelse, hur kan Satan driva ut Satan? Om ett rike är splittrat kan det inte bestå. Om en familj är splittrad kan den familjen inte bestå. Om Satan gör uppror mot sig själv och kommer i strid med sig själv kan han inte bestå. Då är det slut med honom. Ingen kan gå in i den starkes hus och plundra honom på det han äger utan att först ha bundit den starke. Sedan kan han plundra hans hus. Halleluja, vi ska plundra hans hus. Och vi kan gå in där därför att han är bunden. Jesus har segrat över djävulen. Och vi går in och tar det han har stulit. Han har massor med stöldgods i sitt hus som han har stulit. Han har stulit ifrån mig och han har stulit ifrån dig. Han har stulit från alla människor. Han har stulit glädjen. Han har stulit så mycket. Men sannoliken, vi ska gå dit och vi ska så att säga, ta tillbaka det han har stulit ifrån oss. Han har stulit frimodigheten från många. Han har stulit så mycket. Men han ska få ge tillbaka. Därför att han är besegrad. Han är bunden utav en som är starkare. Vi har gått in, eller Jesus har gått in i den starkes hus. Halleluja. Och vi får ta tillbaka det han har stulit. Tror du det? Och så när vi tänker på det här då. Jesus, varför är jag här i den här världen? Vad gör jag här? Vad är min kallelse? Vad är min uppgift? Så är det inte för att vi ska vara religiösa och leka religion. Du vet att det finns så mycket utav det här. Manpower. Och vi behöver liksom mera resurser till vår verksamhet. Man kan ringa på manpower. Vi behöver ha mer mankraft för att driva verksamheten. Åh, det är tungt att driva verksamhet. Jag vet. Jag har varit med i många år. Jag vet att det är tungt att driva verksamhet. Men jag vet att det är helt underbart att få komma med den heliga andes smörjelse och bara förmedla himlen till hungriga och törstiga människor. Det är det absolut underbaraste som finns på den här jorden att få göra det.
att bli fri ifrån alltihop det där. Och vi tror att vi måste ha proffs och talanger, artister och musiker och folktalare och projektledare och underhållare och politiker och kändisar och publikmagneter och skådespelare och idrottsstjärnor och kändisar och ja, vi behöver management och program och vi måste ha verksamhet och vi måste ha metoder och vi måste ha konserter och vi måste ha och vi behöver mera manpower för att driva allsammans det här. Och så till slut så skär maskineriet ihop. Och så läser man i tidningen Dagen att det är kris i frikyrkan. Tänk om vi ska gå och öppna Bibeln och börja titta i apostlagärningarna. Vad gjorde de där, tror? Det står ju att de lyckades ju, den här handfull människor, de lyckades ju faktiskt med att sprida evangelium över hela den då kända världen. De hade inget internet. De hade inga bilar, de hade inga tåg, de hade ju ingenting av det vi har. Va? Nej. De hade ingenting av allsammans det här vi har. De hade inga kändisar, de hade inga publikmagneter. Men det står att när de kom till en ny stad så sa man, och nu har de kommit hit också, de som har vänt upp och ner på hela världen, nu är de här också, sa man om dem. Vad var hemligheten? Var det deras enorma talanger? Var det att de var så otroligt skickliga att tala? Eller vad var det för någonting? Hade de någon hemlighet, tro? Mycket av det vi sysslar med i kyrkorna, det är inte andligt utan det är själiskt. Det berör känslan, viljan och förståndet. Hör du vad jag sa? Berör. Vi blir berörda. Jag blir så berörd. När jag hör den här gamla sången, jag blir så berörd. Eller någon som är lite yngre kan bli berörd av någon lite nyare sång. Men man blir berörd. Men det var väl inte... Okej, kanske det kan vara ett första steg till någonting. Men det måste bli någonting som händer. Det står om Petrus, han talar så att människorna fick stygn i hjärtat och började ställa frågor. Vad ska vi göra med Jesus? De hade sett vad som skedde där på första pingstdagen och de undrade, what is this? This is that, börjar han. Jag tycker det är så häftigt på den engelska översättningen. Det här är det. Det här är det. Nu har det kommit. Men mycket av det vi håller på med. Och jag vill inte liksom måla ut någonting annat, utan ta det här till ditt eget hjärta och så omvänder vi oss. Jesus, vad vill du göra? De känslosamma människorna, de blir berörda, de blir sentimentala och känslofulla, gråtmilda, tårdrypande, emotionella. Och så blir man berörd på samma sätt som man blir berörd när man ser en gripande film. Och så går man ut. Och så efter 2 dagar så har man glömt liksom, vad handlar den där filmen? Ja, jag kommer inte riktigt. Ja, det var någonting. Ja. Men det är ju inte så det ska vara. Eller de som är viljestarka, de känner liksom, de får en själstyrka eller ryggrad när de hör någon liksom talar om någonting som engagerar för miljön eller freden eller någonting annat som man liksom känner, nu vill jag verkligen liksom stå upp här. Eller så de intellektuella, de blir intellektuellt stimulerade och känner sig ännu mer bildade och lärare när det liksom är någon som kan tala liksom så här enormt, ja, intellektuellt och förståndigt. Men det handlar hela tiden om vårt själsliv, känslan, viljan, förståndet. Det måste komma vidare.
Och det står till och med så här i första Korinthierbrevet 2:14 att en själisk människa tar inte emot vad som hör Guds ande till. Det är henne en dårskap. Och hon kan inte förstå det till det måste utgrundas på ett andligt sätt. Alltså, vi ska inte hålla på med det själiska. För faktum är att det är på det området som den onda andevärlden opererar också. Men Gud vill röra vid vår ande och själen. Ingenting dåligt med själen. Själen ska, är som en, jag ska väl likna med en behållare eller någonting. Men det är anden som ska ta kontrollen över vårt själs liv. Vi är fyllda av anden. Jag skrev någonting här. Religionen gör dig till slav, men Jesus gör dig till son. Du får barnaskap. Religionen sätter dig i fångenskap, men Jesus gör dig fri. Religionen säger att du ska göra en massa saker, men Jesus säger att det är redan gjort. Religionen gör dig blind, men Jesus ger dig syn. Religionen har många religiösa kontrollfreak. Men där anden är, där är frihet. Halleluja. Det är det vi vill ha, eller hur? Nu ska jag dela någonting som den heliga ande har talat till mig här i veckan. Och det handlar om vad Gud vill göra. Innan Jesus lämnade lärjungarna, det står om det här i Lukas i 24 kapitlet, så talar han till dem på det här viset. Han säger ifrån den 47 versen: omvändelse och syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk med början i Jerusalem. Ni kan själva vittna om detta. Och se, ni kan själva, lyssna här nu. Omvändelse och syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk med början i Jerusalem. Men Jesus stannar inte där. Yes, nu har jag varit med Jesus här. Nu har vi lärt oss en massa. Nu har vi så att säga fått den här teologiska kunskapen. Nu har vi verkligen någonting som vi kan gå ut och se. Och framförallt vi har fått se Jesus, vad han gör och allt annat det här. Nu kan vi ge oss ut. Nu kan vi predika syndernas förlåtelse och omvändelse. Och tack ska du ha. Nu kan vi predika syndernas förlåtelse och omvändelse. Nej, stopp, säger Jesus. Se, jag ska sända er vad min fader har lovat. Ni ska stanna här i staden tills ni har blivit beklädda med kraft från höjden. Så att det fanns någonting som var en absolut förutsättning för att de skulle kunna bli vittnen. De får stanna upp. Stanna. Bli beklädda med kraft från höjden. Och de går upp där i den där övre salen. Och de ber de här dagarna. Jag tänkte på det ibland. Det finns ingen beskrivning i Bibeln hur den där övre salen såg ut. Och det är väl för innerligt väl. Annars hade alla kyrkor i hela världen sett likadana ut. Vi är så otroliga, jag har en sån otrolig förmåga att fastna i de här yttre formerna. Och liksom tappa det som är själva substansen. Men de samlas där i en övervåning i ett hus. Och där ber de. Och så, vad var det? Jag ska sända vad fadern har lovat. Alltså här finns ett löfte. Här finns ett löfte som ska uppfyllas. Och vad är det han har lovat?
Joel 2:28. Jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era gamla män ska ha drömmar. Era unga män ska se syner. Också över tjänare och tjänarinnor ska i de dagarna utgjuta av min ande, säger Herren. Halleluja. Det här måste vi ha, förstår ni. Vi behöver inte allt det där andra, men det här måste vi ha. Det här måste vi ha. När den helige ande kommer över er, då ska ni få kraft till att bli mina vittnen. Halleluja. Så det var hemligheten till att de här apostlarna eller de här lärjungarna kunde åka runt på det här sättet och säga vända upp och ner på hela den då kända världen. Den helige andes uppfyllelse. Halleluja. Och det här det kom till mig i veckan, och det här är någonting som liksom, ja, jag verkligen skulle vilja lägga ett speciellt fokus på här idag. Det jag kan säga nu, det vi vet, att när Jesus hänger på Golgata så ropar han ut där: det är fullbordat. Och det har vi tagit till oss. När det gäller vår frälsning så vet vi, i alla fall de flesta här, att det finns ingenting ytterligare som vi kan lägga till, utan det är bara det Jesus har gjort är det som gäller för vår frälsning. Jesus sa inte att jag betalar 90% och så får ni kämpa för att klara de här 10% själva. Nej, han sa till fullo betalt. Halleluja. Jag skriver kvitton ibland. Ibland skriver man till fullo betalt. Det tycker den om som får kvittot sen. Och så är det. Vi har fått ett kvitto på att det är till fullo betalt. Men på samma sätt som vi i tro har tillägnat oss denna fantastiska frälsning, så är det också så att Gud har någonting ytterligare. Många liksom stannar där på något vis. Det är liksom en trestegsfrälsning. Det är omvänd frälst, döpt, andedöpt, sen finito, eller slut, inget mer. Det är faktiskt så att Gud har, det är precis det som är startskottet, det är då det börjar. Och det står i Efesierbrevet så här, i det andra kapitlet, i den 10:e versen: till hans verk är vi skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett så att vi ska vandra i dem. Alltså, kan du se här någon slags samklang mellan det som står här och det Jesus ropar ut när han hänger på korset? Det är fullbordat. Det är så att han har förberett. Det finns, ligger där färdigt. För vi ska bara gå in i det. Och den här bilden kom till mig här i veckan. Ibland när vi tänker på det här, jag vet inte hur det är för dig, och jag vet en del kan se det så i alla fall, att det här med att tjäna Gud, då ser man liksom en stor uppförsbacke. Åh, nu ska vi tjäna Gud. Alltså, man tror att man måste göra någonting. Jag hoppas du förstår vad jag menar nu, att det handlar om att göra någonting som är svårt, någonting som man kanske inte har gjort förut. Bryta en ny mark, och så känner man, ja, men jag klarar inte det här. Jag kan inte gå ut och vittna på gator och torg. Det är inte min grej. Nej, okej, det är inte din grej. Men vad kan du då? Börjar vi undersöka, så är det ingen av oss som kan någonting. Och det är där det måste börja, för vi kan inte det här. Vi kan inte frälsa människor.
Vi kan inte övertala människor att liksom för att skaffa en slags vad heter det, proselyter eller människor som konverterar till den kristna tron. Det är inte det det handlar om. Människor ska bli födda på nytt. Det måste ske ett under i varje människa. Varje gång en människa blir frälst så sker det ett under. Så det handlar inte om att någon ska liksom bli övertygad om att den kristna läran är den rätta läran. För då sitter det fortfarande bara i huvudet, vi måste bli födda på nytt. Det kan vara en bra början att vi lär oss att förstå att det är så. Men det måste komma ner till hjärtat, vi måste omvända oss till Gud. Och det här kom så starkt till mig. Jag hoppas att den helige ande kan göra det levande för dig också. Därför att Gud, han har ett sånt spännande liv för oss. Jag vet att flera av oss redan är inne i det här. Och ibland så kan det vara så att man är det kanske mer under vissa perioder. Men just det, att vara ledd av den helige ande. Att kunna inte gå omkring som någon slags skumma typer på det viset. Men att Gud leder på ett sånt sätt att man lever i bönen, man lever i gemenskapen, den heliga ande bor i oss. Och så blir det de här mötena med de här människorna. Därför att alla människor är inte färdiga just nu att ta emot Jesus. Det vet vi att så är det inte. Men det finns människor. Det står att Gud på ett speciellt sätt drar människor. Det finns något som kallas för en sökningstid. Människor som på olika sätt under kanske en period av sitt liv är på ett speciellt sätt sökta av Guds ande. Om Guds ande verkar på någon och vi är fyllda av den heliga ande, så kan det bli såna här himmelska ihopkopplingar. Så att vi kommer av en tillfällighet så bara träffar vi någon någonstans. Och så får vi förmedla någonting. Och det är inte alltid säkert heller att vi blir den personen som fick föra liksom det hela i land, att det blir omvänt. Men vi kanske ändå blir en sån här station på vägen som för det framåt en bit. Jag ska kunna berätta flera olika sådana här saker, men jag ska inte ta tid med det. Du kan säkert tänka efter att du har varit med om något sånt också. Men tänk att få leva det här spännande livet. Att vi får med och ge en hälsning från himmelen. Och naturligtvis är det väl ännu underbarare när vi får med och be för människor. Jag kommer ihåg för en 3 veckor sedan kom in i ett hem genom mitt jobb i veckorna när jag är ute och jobbar, köper pianon och transporterar grejer. Och vi satt där, de bjöd mig på kaffe, vi sitter vid köksbordet där. Och så börjar jag berätta om det som är det mest dyrbara för mig. Jag berättar om Jesus och vad han har gjort för oss. Och vad han betyder för mig och vad han kan göra för dem. Så efter en stund så frågar jag, ska vi be tillsammans? En man och en kvinna. Ja, säger båda två samtidigt. Det var liksom såna, de var så förberedda därför Guds ande hade gjort ett förarbete där. Det var så färdigt. Och det här finns ju hela tiden för oss allesammans. Gärningar som Gud har berett för att vi bara ska få vandra i dem. Halleluja, halleluja, halleluja. Åh, detta med en helig ande. Paulus han säger att han jobbade för att bara vinna människor och ställa fram dem som fullkomliga i Kristus. Och så säger han, och det gör jag. Jag kämpar mot det här målet i enlighet med hans kraft som mäktigt verkar i mig, säger han. Åh, jag älskar det. Hans kraft som mäktigt verkar i mig. Jesus är inte långt bort. Vi behöver inte ropa högt och långt på. Han verkar i dig. Han verkar i mig. Han verkar i oss. När vi kommer så har vi Jesus med oss.
När vi kommer så har vi änglarna med oss. Vi har en atmosfär med oss. Vi har en helig ande med oss. Vi har någonting med oss när vi kommer. Halleluja. Och nu ska jag här i slutet ta dig med till Hesekiel, det 47 kapitlet. Och där står det någonting helt underbart. Det står om en man som har ett mätsnöre. Har du läst om det? Hesekiel säger: jag fördes tillbaka till husets ingång. Och där, husets ingång, vem är dörren man tror? Kan det vara Jesus? Ja, halleluja. Tänk vad underbart att komma till Jesus. Att lämna allting annat och bara komma till husets ingång. Och där fanns en ström. Där fick jag se vatten rinna fram. Och vi kan läsa en bit framåt där i den... ser inte vilken vers det är, men om det är tredje kanske. Sedan gick mannen med ett mätsnör i handen ett stycke mot öster och mätte upp 1000 alnar. Jag tror den här mannen med mätsnöret, det tror jag är den heliga ande. Han mäter upp 1000 alnar. Och där har den här strömmen, där det finns den här strömmen, och han går ut där och han liksom går ner i vattnet där och det går liksom upp till vristerna, står det. Och liksom, härligt. Helige ande. Men grejen är att det är så många som liksom hänger med de här första 1000 alnarna. Och så liksom nöjer man sig med den här fantastiska upplevelsen att bli berörd eller att bli fylld eller ja, lite stänk av den helige ande. Och så bygger man en hydda där. Och så bildar man något samfund. Men mannen med mätsnöret, han går vidare. 1000 alnar till. Och då står det att det gick upp till knäna. Men han fortsätter, han nöjer sig inte med det. Utan han går ytterligare och då går det till höfterna. Och sen så händer någonting. Då mäter han upp 1000 alnar till. Och då är det en ström som man inte kunde vada över. Strömmen bara tar med honom. Vattnet gick så högt som man måste simma. Halleluja! Det gick så högt som man måste simma. Det var en ström som man inte kunde komma över. Och så säger han: har du sett det, du människobarn? Och så förde han mig tillbaka till flodens strand. När jag kom tillbaka såg jag många träd längs stränderna på båda sidor om floden. Då sa han till mig: detta vatten rinner fram mot den östra delen av landet. Det flyter ner över hedmarken, över hedningamarken och sedan ut i havet. Och vad står det sen då? Vattnet som bröt fram till havet. Och då står det: där blir vattnet sunt. Halleluja, det är precis vad en helig ande gör. När en helig ande kommer, då blir det sunt. Då blåser man bort all gammal... Och i alla fall, vattnet blir sunt. Överallt dit den dubbla strömmen kommer upplivas alla levande varelser som rör sig i stim. Det tycker jag låter som församlingsliv. Eller? Levande varelser som rör sig i stim. Och fiskarna där blir mycket talrika. Ty när detta vatten kommer dit blir vattnet sunt och allt får liv där strömmen rinner fram. Och här har vi kommit fram. Alltså, det här tycker jag är det fina, för att han stannar inte någonstans mitt på vägen. Inte ens där han liksom fick bara vara tvungen att simma. Det är så härligt
att bli uppfylld av den heliga ande. Men han blir förd vidare. Och så förs han ut till ett fiskeläger. Vad sa Jesus? Följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Så att ifrån det här fantastiska att vara med om det här heliga andemötet där han liksom fullständigt blir fullständigt bara övertäckt utav det här vattnet, så får han gå vidare ut längs flodens strand, och där finns en massa fiskare. Och där sitter de. Någon har ett mätspö. En annan har ett kastspö. Det kanske inte fanns då. En håv. Nät hade de. De hade olika redskap. Och det fina här igen, det står inte vad de hade för redskap. Utan det står bara om fiskar och fisk. Halleluja. Och Gud, han har, förstår du, en utrustning som är skräddarsydd för oss var och en. Han sätter inte på sig en uniform. Utan han vill använda oss utifrån det han har lagt ner i våra liv. Hur han har skapat oss. Men jag ser att tiden går. Men där står fiskare ut med den från en GD ända till en Eglaim. Och hela den sträckan ska vara som ett enda fiskeläger. Där ska finnas fiskar av olika slag och i stor mängd, alldeles som i stora havet. Halleluja. Vill du komma med i det här fiskegänget som står där och så att säga fiskar? Där de har varit tillsammans med den heliga ande. Den heliga ande har mätt upp 1000 alnar och åter 1000 alnar och åter 1000 alnar och åter 1000 alnar tills de blir alldeles uppfyllda av detta levande vatten. Och sedan så ger de sig ut på det här fisket. Till slut så måste jag bara få säga någonting ytterligare här. Och det handlar om det här. När vi talar om övernaturligt så tänker vi ofta på under, tecken, kraftgärningar och så vidare. Det finns någonting som vi kanske inte tänker på när det handlar om övernaturligt. Och det är kärlek. Men faktum är att när jag läser Bibeln så läser jag om en övernaturlig kärlek. Det är någonting som en människa absolut inte med all sin, vad ska jag säga, känsla, empati eller vad man nu ska kalla det för, liksom kan känna för mig. Det är någonting som en människa inte kan mobilisera. Men någonting som Gud demonstrerar då Jesus dör för oss medan vi ännu är syndare. Gud visar sin kärlek. Och det står så här att lagen, Moseboken, säger, Jesus säger själv det, och att det här är ingenting som bara gäller gamla förbundet, det gäller också det nya. Det här är uppfyllelsen av lagen, säger han. Och vad är det då? Markus 12:30. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft. Och sedan kommer detta: du ska älska din nästa som dig själv. Får se vem som kan klara det här då. Alltså hela, hur mycket det är, det är 100% av allt vad vi representerar. Så mycket ska vi älska Gud. Och nästa, här måste det till ett övernaturligt under. Efesierbrevet 3:16, det sista bibelcitatet här idag. Där säger Paulus så här: jag ber att han i sin härlighetsrikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, och att Kristus genom tron ska bo i era hjärtan, och ni ska bli rotade och grundade i kärleken. Ni ska då tillsammans med alla de heliga kunna förstå bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som går långt utöver vad någon kan förstå. Så ska ni bli helt uppfyllda av all Guds fullhet.
Han som förmår att göra långt mer än allt vad vi ber om eller tänker. Genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Honom till äran i församlingen. Och Kristus Jesus genom alla släktled i evigheternas evigheter. Amen. Halleluja. Halleluja. Den kraft som mäktigt verkar i oss. Tänker du då på auktoritet och myndighet? Och nu har vi fått en mäktig kraft. När det står om den mäktiga kraften här så står det att det är kärlekens kraft. Det är längden, bredden, djupet av Guds kärlek. Det är den mäktiga kraften som vi får gå ut med. Vi går ut med den Guds kärlek. Den övernaturliga kärleken möter vi människorna. Allt annat vad vi gör av verksamhet, det är bara religion. Det är som Bono i YouTube sa. Religion, sa han, det är vad du har kvar när den heliga ande har lämnat byggnaden. Och det är faktiskt sant. Det är så. Är det som finns kvar när den heliga ande har lämnat byggnaden. Vi är så beroende av den heliga ande. Andens frukt åter är kärlek, glädje, frid. Utan denna kärlek så är vi bara en ljudande malm eller en skorrande cymbal. Men Herren vill bara göra ett sånt här övernaturligt under i våra liv. Att vi älskar människor som han älskar människor. Vi vill inte att någon ska gå till helvetet. Eller hur? Vi vill inte att någon människa ska gå förlorad. Därför så vill vi bli fyllda av den heliga ande. Så att vi kan få bli de här redskapen som han kan använda i den här tiden. Jesus, kom in i mitt hjärta. Fräls mig från all min egen kärlek. Fräls mig från mitt ego. Från mitt kött. Köttet ska inte helgas, det ska korsfästas. Det ska dö. För att den heliga ande ska få komma till i våra liv. Och vi ber dig Jesus, kom Herre och gör ett övernaturligt under i våra hjärtan. Ta ut stenhjärtat, ge oss ett hjärta av kött. Kom in Herre med din ande. Förvandla oss Jesus så att vi kan se på människorna på det sättet som du såg Herre. Att vi kan ha den kärlek som du hade när du gick upp till korset. När du dog för allas våra synder, Herre. Jesus, utgjut av din kärlek i våra hjärtan, Herre. Rör vid oss, fräls oss igen, Herre. Och kom, Herre, gör ett förvandlingsunder, Herre. Jesus, låt oss få släppa allt som är oväsentligt. Och låt oss få gripa tag i det som är oumbärligt för oss, Herre. Om vi ska kunna tjäna dig. Och vi sträcker oss emot detta Herre. Vi går rakt in i ditt fullbordade verk. Vi tar ut av det Herre som är vårt. Det som tillhör oss i dig Jesus. Det som du har gett oss. Det som du gav Herre. Åh den heliga ande. Vi ber om heliga ande. Vi ber om heliga ande flöd i våra liv. Tack för sommaren som ligger framför Herre. Tack för alla möten med människor Herre. Åh, tack för alla möten med människor. Tack för människor som vi ska få vara med och förmedla dig och ditt rike till Jesus. Åh, vi prisar dig. Använd oss, tag oss i din tjänst. Låt oss få vara dina redskap Jesus. Åh, fräls oss ifrån allt annat Gud. Väck oss, väck oss, väck oss. Halleluja, halleluja. Åh, Herre. Genomdränk oss med din kärlek. Genomdränk oss med din kärlek. Åh, så det riktigt droppar om oss. Att det droppar Jesus om oss. Att vi skvätter, Herre, Jesus överallt där vi går fram, Herre. Att din helige ande får ta över Jesus i Jesu Kristi namn. Genomdränk oss med din ande. Genomdränk oss med din kärlek Jesus. I Jesu namn. Amen.